Jag tycker att vi ska börja, välkommen Evelina. Jag tycker vi ska börja med rymdparasollet som kan rädda jorden, för det låter ju så otroligt hoppfullt. Eller hur? Jo, men det tycker jag också. För vi har ju sett ganska många tekniska uppfinningar som ska lite, ja, men potentiellt rädda oss från den här klimatförstöringen som vi håller på med på planeten. Och det här är ju en av de senaste då, som ska vara som ett parasoll eller som en disk som man ska skicka upp i rymden och lägga mellan jorden och solen och på så sätt skydda oss mot solens strålar. Och vad blir effekten då? Blir det att det därmed blir svalare på jorden då? Exakt. Så man kommer åt problemet med uppvärmningen? Precis, så upp till 1,8% mindre av solens strålning kommer alltså komma hit till planeten. Och det menar forskarna är tillräckligt för att motverka den påverkan som vi har på den globala uppvärmningen. Får jag bara säga en sak? Jag måste bara kasta in en brasklapp. Det betyder inte att man kan sluta bry sig och göra precis vad som helst, för vi är inte riktigt framme än, va? Det är väldigt sant, precis. Och det är ju de som också påpekar att det kanske inte är helt realistiskt, den här uppfinningen, om vi säger så. Varför? Nej, men dels bara logistiskt att skicka ut den här, som vi pratade om innan, att den är lika stor som Brasilien. Som ju till ytan och befolkning tror jag är typ så här världens femte största land. Exakt. Tror jag. Jag har inte dubbelkollat det. Jag bara, ja. Vi säger, men jag tror att det är det. Skitstor är den. Ja. Den ska alltså ligga mellan solen och jorden. Vi vet också inte hur det skulle påverka oss här på planeten om vi skulle bli av med så mycket av solens strålning. Hur skulle det påverka vädret till exempel och all växtlighet? Så att, ja, det är väldigt, väldigt tidigt. Nej, men jag har så många frågor. Alltså, dels hur skickar man upp det och sen ska man liksom fälla upp det då? Upp i rymden, eller? Som ett vanligt parasoll. Den består av små bubblor, eller av mindre bubblor i alla fall, som ska reflektera solens strålar. Och de här bubblorna ska man alltså kunna producera i rymden. Och sen säger forskarna att om det går dåligt, då kan vi bara smälla dem sen. Ja, just det. Då kan man ju ha lite roligt på det sättet. Ja, det sant. Men alltså, vet du vad? Alltså, det här är ju liksom en idé och en uppfinning och förhoppningsvis så fungerar det. Men det som jag tänker är hoppfullt också, det är att man överhuvudtaget lägger liksom tid och resurser på att försöka hjälpa jorden från det elände som vi själva har skapat. Absolut, men som du säger, det kanske finns lättare sätt att motverka. Kanske, jag vet inte.